Västerglitzen har ibland kallats Sveriges kanariefågel, och det är inte så svårt att förstå varför. Med sitt röda ansikte och gulsvartbrokiga täckning liknar den mest en förflugen burfågel, men är alltjämt en tämligen vanlig häckfågel i landets södra och mellersta delar. Vad det verkar kommer arten dessutom bli ännu vanligare i framtiden, då den svenska populationen fördubblats eller kanske till och med tredubblats de senaste 10 åren. Kanske trivs den i det moderna jordbrukslandskapet och kanske även i det något varmare klimatet. Ordet Stieglitz är, precis som korpens namn, ett försök att härma artens typiska lockläte. Och även på lite håll brukar man faktiskt kunna se hur färgglad Stieglitzen verkligen är. Både den här fina röda teckningen i ansiktet och det gula kontrasterande mot det svarta i vingen. Och när de flyger så brukar man kunna se det här tydligt gula, breda vingbandet.